3D-printning har ju gett oss ett helt nytt verktyg. Du kan ju printa saker som nästan är omöjliga att fräsa fram. Om inte annat väldigt, väldigt dyra att fräsa fram. Jag heter Carl Stark, är konstruktör på Elmatec. Elmatec är ett el- och automationsföretag som servar och underhåller formsprutor, men framförallt bygger ny automation och specialmaskiner. 3D-printning ersätter ju verkligen behovet av att bearbeta metall, och vi får ner leveranstid och kostnader på detaljer. Och det är ju också en trygghet för oss att veta att det är bara ett par timmar bort. Är det någon annan som tillverkar grejerna åt en så har man har ju inte den kontrollen och kan inte styra på samma sätt. Inser man att man behöver göra om någonting så får man ju lägga på ytterligare 2-3 veckor. Så då är det helt plötsligt, istället för att det är 8 timmar bort, så är det liksom nästan en månad bort om man har otur. Det filament vi använder främst är Rigidex, som är ett kolfiberförstärkt PETG-material. Det använder vi mycket när vi ersätter aluminiumdetaljer. Vi använder oss av Addnorth-material främst för att de är lokala, tillverkning här i Sverige. För att de har en jämn och hög kvalitet och väldigt bra support när man behöver hjälp. Jag tror att ska man hänga med i utvecklingen så får man nog släppa den där tron om att 3D-printade detaljer inte håller. För det beror helt och hållet på hur de är konstruerade, vad man använder för tekniska material. Det finns så pass välutvecklade kolfiberförstärkta material idag som håller, så att det är inga bekymmer.